Oskar Liljemark, precis känt på gräset här inför imorgon. Vad har du för tankar? Superkul fotbollsmatch. Otrolig stadion. Kommer säkert vara en fantastisk inramning imorgon. Och jag hoppas att alla människor som har tagit sig hit och framförallt spelartruppen njuter av att få möjlighet att visa sina kvaliteter på en sån här pass stor arena. Och framförallt mot en stor klubb som Galatasaray. Dagen som helhet, börja med resa. Allt har gått bra? Det tycker jag. Smidigt och bra i Göteborg och sen när vi väl kom fram så var det väl lite krångel som det alltid är med diverse saker. Men till slut framme på hotellet, superfint, bra käk. Ut hit ikväll, känna lite på det och sen nu hem och ha en lugn kväll. Vad känner du, vad krävs imorgon? Det kommer nog krävas en extremt stark prestation. Roma hemma rent europamässigt är givetvis en extremt tuff match mot ett kvalitativt fotbollslag. Galatasaray borta med den typen av spelare de kommer ställa på plan imorgon på deras hemmaplan är kanske en ännu tuffare uppgift som väntar. Så att, vi ser fram emot det. Det kommer bli extremt roligt och vi ska vara så pass förberedda att vi ska kunna gå ut och göra allt vi kan för att såra dem med deras svagheter som de har. Men vi ska också vara väldigt uppmärksamma på deras styrkor. Men skönt efter en resdag också, så är det skönt att röra på sig lite, så att, det var roligt att få latcha lite med bollen. Det var ingen större, starkare, svårare träning, eller hur var det? Nej, det var väldigt lätt träning. Det brukar vara mer att känna på gräset och ta in omgivningen och sådär, så att man inte ger bort ifall det sitter någon här uppe och gömmer sig någonstans och filmar. Du tittade lite runt. Det är en stor arena, Rams Park i Istanbul. Du har spelat här innan. Hur är stämningen? Hur brukar den vara? Vad är det svenska ordet? Hostile environment. Hatisk är väl... Det är en annan slags stämning på de här storklubbarnas matcher nere i Turkiet. Det är lite där tinnitus-surret och som jag sa, väldigt... hatisk. Det är väldigt känslomänniskor, turkarna, och de lever för sitt lag verkligen. Så att, det brukar bli väldigt bra drag. Så är det. Hur förbereder man sig inför det här? Om du tar oss tillbaka till hur ni som klubb, den turkiska klubben, hur ni förbereder er inför sitt möte? Det handlar väl som alltid att man är väldigt noggrann inför, dagarna inför, vad man ska göra och så där, för att när matchen väl är igång sen så kommer det vara svårt att ändra särskilt mycket, för att det är svårt att kommunicera helt enkelt. Så att, det gäller att vara väl förberedda och se till att alla har förstått till punkt och pricka, så att man kan gå ut imorgon här och göra våran grej. Roma-matchen såg du på läktaren på Borås Arena, en otrolig insats av grabbarna i laget. Vad lär ju krävas något liknande imorgon? Vad säger du? Vad behövs? Lite först bara Roma-matchen där, vad tycker du? Ja, men det var fantastiskt, det var fruktansvärt att sitta på läktaren och hela dagen där gick man runt och var nervös. Det är hemskt när man inte kan vara med och påverka, men otrolig insats. Och man bara stod skrek på läktarna tillsammans med alla andra, så att, det var underbart, och som du säger så kommer det troligtvis krävas något liknande här imorgon. Det är skillnad att möta de här lagen på bortaplan såklart, så att, det kommer krävas något liknande, och det är ju absolut det vi siktar på att göra också.